Tack för tips från coachen med Nor El-Refai. Nor, fler och fler ungdomar får betalningsföreläggande och hamnar hos Kronofogden. Har vi kunnat läsa. Hur vill ni i det röda partiet komma till rätta med unga människor som hamnar i den här skuldfällan? Ja, men vi tycker ju såklart att de ska betala varenda krona de har lånat. Det spelar ingen roll hur mycket de måste låna för att betala. Men den är inte oansvarig, alla de som lägger ut sms-lån och sådär. Med skyhöga räntor. Det är så att... varför tar man inte bara ut mer ur bankomaten? Nej, men för att man kanske inte har pengar på bankomaten helt enkelt. Man har inga pengar. Men då kan man ju ta ut ur en annan bankomat. Om det är slut med pengar i bankomaten kan man ju bara gå till en annan bankomat. Jo. Fast det är ju inte så att du har ju ett konto så att säga, va? Och sen så är det ju samma konto. Nej, man har ju inte ett konto. Ja, du har ett konto. Man har typ flera stycken. Man kan ha också många olika kort till andras konton. Som jag har ett i pappa. Ja. Och sen har jag ett till min kille. Men har du ingen sympati med de människorna som inte har pengar? Det är det jag menar. Att då kan de ju bara ta sin pappas kort och ta ut mer. Ja, men pappa kan väl inte heller ha pengar? För att pappan är död, eller vadå? Om pappan dör så får man ju alla hans pengar. Ja. Så det är ju... jo, visst.